Terve kaikki, mulla on tässä mukava tilaisuus haastatella yhtä henkilöä, hän esittäytyy nyt tässä, niin mä vaihdan nyt ruotsin kieleen, mutta tähän tulee sitten tekstitykset alle suomeksi. Niin. Hei Sanja, vem är du? Jag heter Susanne Bergerot och jag är psykiater och professor vid Örebro universitet. Jobbat länge med tvångssyndrom, många, många år. Ja. Så. Jag tänkte fråga nu när jag sitter här på din föreläsning och försöka hålla det kort så att en liksom, om man har tittat på en människa som inte ännu går i terapi och kanske inte hittar sig fram att hur man ska agera med tvångssyndrom så nu om en människa vill säga att hon heter Linda och är 15 år gammal och vaknar på morgonen och har en massvis av tvångstankar i huvudet som påverkar henne på många vis. Så vad skulle vara ditt ett enda tips åt henne? Hur starta sin dag och gå till väga? Jag tror att Linda ska veta att hon inte är ensam. Att det är flera procent av befolkningen som har det här. Ja. Och för de flesta så kan det bli bättre. Tipset kanske skulle vara att ändå identifiera att det här är liksom falska tankar som kommer till henne. Ja. Och att de här falska tankarna, det är tvångssyndrom som sänder falska tankar in i hennes hjärna. Mm. Och hon behöver inte bry sig om dem. Mm. Hon ska inte bry sig om dem, utan hon ska säga nej, ni är falska. Och så försöka liksom hålla emot och inte följa de instruktionerna. De som, ja.